Buddy legs board for Tolkien. What a brilliant one, we can go! Hello! Lika som Badji mål! Utjämnat för Djurgården. Alio Badji gör 1-1 i den 84 minuten efter den där hörnan av Kim Källström. Efter in bollen istället och här Badji mål! Emot Badji och där kommer 1-0 Djurgården. Badji gör mål. Han tar sig förbi Torgarinsson, spelar snett in och bakåt och det är 1-0 genom Badji. 1-1 genom Badji. In med bollen, här kommer Badji i mål! Så kan lägga foten, lägger in bollen istället. Där är Tinac! Och Badji i mål! Gunnarsson med nick mot mål. Och Badji gör mål! Alio Badji gör mål! Stilsson. Och den här bollen studsar igen för Badji! Gott läge! I mål! 1-0 Djurgården ger med sig. Badji sticker. Badji på väg igenom. Här är Alio Badji mot Vidal! I mål!